Tjena, tjena, kompare. Välkommen till en helt ny Farming Simulator-video på min kanal. Jajamensan, och idag så tänkte jag faktiskt vara stolt över min flint. Det händer inte ofta, men i alla fall. Vi får se vad som händer i Farming Simulator idag. Jag har som vanligt absolut ingen aning om vad vi ska hitta på. Så om du tycker om att se det, glöm att trycka på gilla, knappa, dela, prenumerera. Kika ner i beskrivningen, det finns lite schysst merch. Så kör vi. Jajamensan, och jag håller på och typ gör lite så här underhållsarbete på åkermarken. Eller vad man nu ska kalla det. Jag har ingen aning om vad man kallar det egentligen. Jag håller på att ta bort ogräs just nu. Han är precis klar med att fördelajsa, men gödsla den här fina åkern. Måste starta deras maskin, annars händer det ingenting när man trycker på gasen. Jag har absolut ingen aning om vart vi var sist. Jag har kört lite off-camp, så jag har absolut ingen aning om vart vi var sist vi körde. Jag tänker ställa den här killen så han är redo att go for the gödsling. Men jag tänker faktiskt att vi kopplar loss den där. Och så ska vi tjäna lite, eller jag vet inte, men jag tror att vi ska tjäna lite pengar. Ska vi se, vete är bäst i januari. Då ligger value på 227 000. Så jag tror faktiskt att jag väntar på det här, för just nu ligger min value på 173. Så det är inte värt att åka och sälja. Nej, nej. Raps dessutom. Jag vet inte, vad är det ens för månad? Vad är vi på för månad? Det är september. Då väntar vi bara en dag, sen kan vi sälja raps för helt decent krona. Så det är bra. Ägg. Value på 49, det är november. Kanske vi skulle åka och kränga. Halm. Sallad dessutom. Februari, ja, men vi chillar tills dess också. Det blir inga pengar idag. Jag skulle gärna vilja köpa typ någon starkare traktor, för de här traktorerna är liksom på gränsen till att vara lite för slöa för de här arbetena som vi utför på kompans lilla gård. Jag kommer aldrig ihåg de här knapparna med handkontroll här i fadderrutan, men vi springer bort hit i alla fall. Sen ska vi kika lite på om det är någonting som behövs göras. Till exempel här kan vi kika, behöver vi vatten? 17 000 liter, nej, vatten är lugnt. Men hur är det med hönsen? Behöver de någonting magnifikt? Till exempel mat. Ska se här. Mat, 583. Jag vet inte exakt vad. Nej, de behöver inte mat. Alltså, allt finns ju på gården. Ganska dumt ställe egentligen att börja spela in. Men vad fan. Ni vill ha en farming. Då ska ni få en farming. Så sant som det är sagt. Nej, för den här. Jag vet inte vad det, när jag har kört med den här. Då står det ogräsdel. Betyder det att det kommer försvinna? Det betyder det att det bara är drygt och jobbigt? I don't know. Jag tänker vi kan bara för att vi ska ha någonting att göra. Så tänker jag faktiskt att vi kör en sträng med den här gödslar. Fråga mig inte varför, men vi gör det. Let's do it. Koppla på den här och sen så vill vi gå till slå på gödslare. Du har inte tillgång till den marken. Den här marken har jag tillgång till i alla fall. Vi kör en liten sträng här. Så blir det bra. Jag vill se vad den kommer upp i för procent. Om det där gör någonting, att det står att det är ogräs. Fast jag har hackat loss det. Jag kanske måste köra med sån här superduper uber mega gödseldödarmedel. För att det ska försvinna helt. I don't know. Nope. Känns lite konstigt. Och faktiskt vara stolt över sin flint. Mm. Jag är ju trots allt 30 år om typ 2-3 månader. Så det är inte lika konstigt att vara flint då. Ja, flint är jag väl inte. Men tunnhårig som fan. Skillnad från när man var 20 och tunnhårig som fan. Då var det inte lika häftigt. Inte häftigt nu heller, men 88%. Okej, okay, det ger inte sådär super. Jag vet inte. I don't know. Jag kan inte sånt här. Jag kan inte det. Men jag lär mig sakta men säkert. Det är så det är. Det man inte kan, det kan man alltid lära sig. Inte allt, men mycket saker. Ställer vi den här, slår motorn. Boom, boom. Jag har även sålt den här lilla superduper uber mega bilen som vi fick med den här banan. För jag kände att jag var mer behovet av pengar än jag behövde den. Det låter sjukt, men så är det faktiskt. Men vad tror vi om att kolla lite på traktorer? Vad har vi ens nu? Vi har medelstora på 160 och 180. Två stycken, en Fiat och en Fiat. Det måste ju vara en Fiat, fast lite Fiatagari. Fiatagari. Så 180 och 160. Då vill jag alltså leta upp någon här på 200 kusa, va?
Jädrar, då måste vi upp över millen här. Och jag har norska kronor, jag har inte svenska kronor. För det finns en mod som gör så att du får fler valutor och grejer. Och då finns norsk krona men inte svensk krona. Men vad spelar det för roll? Det står krona. It doesn't matter. Jag vet att det inte är värt lika mycket, men det är spel. Men. Kvinnor. Vad har vi här? 150, 180. Tänker att jag vill försöka... Jag skiter i varför märker faktiskt. Det är en sak som är säker. Jag tänker bara leta upp någonting billigt med mycket effekt. Men då verkar det typ... Här har vi ju en... Vad landar han på om man sätter på Stronkermotor? Stronkermotoren. Då måste jag upp jättemycket. Och det är 1,6 mil. Alltså vi måste spara pengar in i Norden om vi ska få tag i starkare traktorer. Oh ja. Det är en sak som är säker. Mm-hmm. Och vi har ju liksom ingenting som kan säljas just nu heller. Vilken utav de här är som är starkast? Ska vi kika på. Om det är... Fiaten eller Fiat. Det är alltså den som är starkast. Och det är den som jag inte ens använder för att göra det där. Nice! Idiot. Men ja, alltså skulle gärna vilja få in lite pengar. Så frågan är om vi ska gå förlust av någon krona. Eller vänta tills han är klar och bara sova en natt. Så får vi mer. I så fall är det ju vete vi ska åka och kränga. Men veten använder jag ju till hönsen, men jag behöver inte ha så där mycket vete. Sallad är februari, men väljer ligger på. Vi åker och säljer sallad. Hallå. Och nu ska jag göra någonting som jag vet att... Hallå. Come on. Någonting som jag vet att många av er stör sig på att jag faktiskt använder. Och det är en autoloader. Jag kommer skaffa ett autoloader-släp. Och då finns det de här som bara... Jag är en riktig äldre man. Jag spelar Farming Simulator, men jag lastar själv. I don't care. Jag kunde inte bry mig mindre om du känner dig manlig för att du kör och lastar själv. Faktiskt. Men, fan, då ryker du en jädra massa pengar på att vi köper ett autoloader-släp. Men det kommer gynna sig. Det kommer gynna sig. Vi köper det. Köp. Det kommer gynna sig i slutändan. Så att säga. Och det kommer lagga till lite till och från. För den dränerar fortfarande in den här kartan. Jag har inte spelat den så mycket. Så det kommer ske. Någon annan liten laggeruring där. Men det gör ingen. Nu ska vi se. Djur och palla. Ja, men det är rätt inställt. Det är väl djur och palla vi ska plocka upp. Vi ska plocka upp sallad. Och sälja det. Så vi får lite pengar. Så aktivera autolastning. Eller är det inte det där? Aktivera. Men den byter ju då. Hallå. Last typ. Aktivera autolastning. Så. Okej. Det. Men den är inte full. Aktivera autolastning. Men va? Det får ju plats mycket mer. Åh just det är Dolly. Nej. Det är inte min cup of tea och backa Dolly. Det vet ni som har följt min kanal länge. Autolastning. Spännbanden. Autolastning. Den har ju autolastning. Ja. Vi åker och kränger det här. Sen får vi väl se sen. Jajamensan. Vi får åka två gånger. Sallad. Value at all cell. Erlengrad. Tagplace. Vart hela friden har vi det? Fram med kartan. Vart är det? Taggade jag inte det? Då får vi göra så här. Kanske buggar. I don't know. Sallad. Erlengrad. Taggarplats. Nu ska de vara taggade. För nu såg jag att det blinkade ner. Där nere. Okej, men det är inte superlångt. Helt okej. Bränner dit och kränger den här salladen. Så att vi får lite kosing. För alltså vi... Vi måste få igång ett kapital. Och lite... Lite... Oh! Jaja. Fan, körde in en stolpe som värsta guren. Okej, det kanske inte fick plats mer pallar. Okej, nu är jag med. Vi åker och lossar det här. Tjänar lite pengar. Vi skulle behöva få typ 180 eller 190 000 för alltihop. Så det kommer betala av det här släpet som vi köpte. Så det är nice. Vi kommer betala av vårat köp. Det kommer betala av vårat lilla köp som vi gjorde för det här släpet. Så det är bra. Så det, då är det liksom en investering. Om man går plus minus noll plus lite plus. Okej, här har det ju avspärrat. Men
Ska jag smita på sidan då eller? Oj, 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 oj. Jag trodde inte du skulle svänga. Okej. Okay. Ska vi lasta? Jag fattar inte. Det känns ingen bra åka ut på tåget. Jaha, det är sån här... Alltså, det här med att hålla på att lasta tåg och sånt. Jag har aldrig fattat det. Nej, där var det en invisible wall. Så där kom jag ingenstans. Nu måste jag backa med Dolly. Vi sitter fast. Nej. Men jag fick lite pengar. Ser jag nu. Lite vart kränkt. Men släpet, eller lastbil, alltså traktorn har ju... Den har ju fått upp. Va? Kan vi typ trycka oss loss? Inte vad jag håller på med. Bara jag får sålt på det där så är jag nöjd. Då kan jag bara... Det där var en dum idé. Vi skulle bara backat in där. Jag tror att vi körde över in... alltså den osynliga väggen. Jag tror att vi lyckades köra över den. Detta innebär att vi kommer att vara tvungna att gå förlust på två stycken pallar. Ja, det sög ju. Men, det är sånt som händer. Ibland är man bra dum. Det är väl så, men den stora. Sen så är det den traktorn. Visa på kartan. Nej, hallå. Har jag buggat sönder totalt eller? Återställ, nice. Yes, hej kompis. Kan jag inte trycka på släpet för? Men herregud, där gjorde vi det. Vi lyckades ju trycka på den. Kan vi bara typ bocka bort så att vi inte ser dem här på kartan? Om vi trycker på där, återställ. Boom! Och så vill jag återställa det där också. Vi gör så här så länge. Pallarna står kvar där. Återställ. Ah, ja. Han är klar i alla fall. Kan vi faktiskt göra så här att vi kopplar loss den där. Ja, men det där var ju skapligt mission failed. Fast vi fick in pengar i alla fall, men inte så mycket som jag hade hoppats på. Not as much as I had hoped. Varför kunde de inte bara gjort det där mycket smartare? Så att man inte får idiotidén att man ska köra på tågräls som jag gjorde. Satt det på en annan lastplats. Men sätter vi hand med arbete där så ska vi bygga ihop den här igen. Så. Bygga ihop lastbilen. Eller bygga ihop traktorn. Sätta på gafflar och grejer igen. Men nästa gång vet jag för att jag ska backa in. Och de pallarna som står där, de behöver jag ju bara putta in. Så det kommer ju lösa sig i alla fall. Men ja. Jaja. Jaja, så kan det gå. Aspen är på. Spännande aktiverar. Högerkontroll i. Jag förstår ingenting. För att jag är dum. Kopplar väl oss han där. Skulle egentligen kunna åka och ställa tillbaka verktyget som jag använde för att slå gräs. Men ja, det var bara... Ja, vad fan, varför kan jag inte ansluta den? Den var ju på andra sidan. Smart ass. Så. Nu gör vi så här. RBY. Är du lite? Så har de fått sin mat. Jädra vad tungt det var att köra det här då. Hoppas vi inte ska sälja det här jättelångt bort. Och så ställer vi den här och fyller upp den här så den är redo. Börja fylla. Menar de alkohol då? Så. Är han redo? Här är väl... Vad han håller på. Vi är på fel åkermark. Nu hoppas vi på att han har gödslat hela den där. Kan bara hålla tummarna. Man gör då. Så blir allt bra. Backa in den här tjota hit din här vet. Jävla feta sulor jag hade på den här då. Jag suger på back. Tror att det är för att det hetsbackar hela tiden. Jag vet att det ska gå lika fort bakåt som framåt. Va? Snyggt. Snyggt byggt. Fräsig kära. Så, och så tar vi en nap. Åtta timmar. Eller vi ska vakna klockan åt. Och nu ska vi åka och kränga. Nu ska vi åka och sälja. Ghostplay. Jag har inte ens använt det på den här kartan. Nu ska jag bara se hur det ser ut här. Det står fortfarande där ogräsdel. Hjälp mig. Men annars ser ju allting bra ut. Bara det där ogräs. Nu ska vi kolla här. Vart ska vi åka och sälja det här? Det är fortfarande inte topp. Men alltså det är mycket pengar fortfarande. Tag place. Vart är det då? Vart är det? Kanske ska bocka i dem här igen. Men är det också det där jädra tågrälse? Jag tycker inte om det. Jag vill inte hålla på med det. Det blir inget bra. Men det skiljer ju inte. Jo, det gjorde. Ta bondens marknad. Vi tar bondens marknad. För jag orkar inte. Jag går hellre förlustpengar än att vi ska fastna igen. Nog för att jag bara behöver backa in egentligen. För att inte fastna. Men. But I'm stupid. Here I am. I'm stupid.
Det här var ju jättenära. Jag ser ju härifrån. Det där stället tyckte jag mer. För det där är bara runt hörnet. Det var nice. Jag tänker faktiskt bränna över den här åkern. Yeah, I don't care. Wee! Hade ju bara kunnat tagit höger och sen vänster för att inte bränna över åkern. Men det är så jag rullar. Eller traktorn rullar. Det kan avgöra själv du. Förstår du? Förstår. Läste vi av det här kalaset. Inte för att det är allt jag har. Jag kände inte riktigt för att lasta av allt jag har. För jag måste ha till mina kycklingar. RBI. Då ska vi hålla koll här. Hur mycket pengar får vi för det här lasset? Typ 100 lök. Ish. Någonting sånt. Nära på. Kommer ta tid för oss att få ihop en del traktor. Se om jag ändrar ekonomin till hög. Eller hur vi gör. Or how we do. How do you do så här? Men det var skönt att det var så nära. Jag har ingen aning hur mycket äter jag kvar i min silo. Men det borde inte vara jättemycket. Jag tror att jag behåller det till Todas chickens. Jip, jip. Jip, jip, jip. De kommer behöva mat så småningom. Så där. Håll oss. Slog av traktorn där. Det blir bra. Jag ska kolla lite mer här inne på. Alltså vi har mycket vete kvar. Vad? Vi har 100 lök kvar i vete. Nice. Men kommer för mycket raps på nästa skörd i december. Det kommer bli bra. Men det där får faktiskt vara allt för avsnittet. Om du tyckte om det så glöm inte att trycka på gilla knappen. Dela och prenumerera och kika ner i beskrivningen. Där finns lite schysst merch. Sen får du även inte glömma att fundera på att bli medlem också för support vid texter. Ses i nästa video. Tack och hej, leve steg. Booyah.